Ännu en kubb, han ska mejdas. Vi ser om det går. En varning då! Jag har ingen aning om vart det tar vägen. Det är klaffarna vänster öga. Kolla det, kan man ju inte kolla för många gånger. Vilken är... Och sen slagt in duvare i spåren. Ja. Ja, det blir vådligt. Varning! Trodde jag. Han dyker gör det. Flyga fortare. Jag ska byta till som sagt till en 12-6 och så fyrcells istället. Så får vi se om det blir bättre. Med batteri. Ja, du kan ju sätta samma som jag på min då. Så blir det ju... Ja, jag hade ingen sån motor. Nej. Så jag fick ta den jag hade, en tyngre. Ja, den går ju rakt upp trots övervikten. Ja, högre spänning på acket bara. Så jag får lite roligare plan. I och med att det är den lågvarviga tunga motorn. Men den flyger ju snällt. Ja, den, ja, den vill jag inte filma. Propellen är nästan ner till golvet som den är. Trots hjulen. Man ser, jag ska nog limma ihop vingarna om den överlever den här flygningen. I och med att den bångnar rätt bra. Jag såg det när jag drog på lite så bångnar det till där. Det är lite övervikt. Det är inte så bra, men knäcker ingen. Mm. Nej, med tanke på vad jag ska testa det så jag ser om jag får en tummen ur och slänger i GPSen och det är i den så kan man se om klara landa det här obäcket då. Mellan. Och vinden vänt igen. Eller... Skumpe dumpe, den vill lägga sig i blåsten. Man ska inte landa i sidvimmen här. Jag tror inte mot vinden. Men det gick ju. Det är någon 900 någonting. KV motor i alla fall 14,7. Fäller.